Ena. Skål för vår första video. Skål för vår första video. Välkomna till vår YouTube-kanal då. Yes. Och vi kan presentera. Du heter Denise. Och jag heter Alexandra. Vi båda brinner väldigt mycket för astrologi. Jag personligen är ju ett stort fan av YouTube. Brukar kolla ofta. Men det är jätte så här, så mysigt när man står och äter och man känner att man har sällskap. Mm. När man känner sig ensam ibland så kan det vara skönt att bara kunna kolla på en video. Ni vet hur det är. Och vi tänkte så här, det är slut med alla videos. Det behöver lite nya människor på YouTube. Och vi båda är då uppväxta tillsammans. Vi har känt varandra i 10 år snart. Och banor upp och ner har det gått. Gått genom eld och vatten och allt det där grejer. Och allt det där som man går igenom i livet, ni vet. Som man har problem med, som vi alla människor när upplever kom, och när kommer med vän till vänner, förhållande och bla bla bla. Men här står vi idag väldigt starka. Och vi har alltid haft så här. Och vi vill gärna hjälpa er, faktiskt. Vi vill hjälpa er att förstå er på er människor och att vi människor har faktiskt grej. Alltså, vi är inga människor är perfekt. Så är vi bara och skål för den. Sant. Och det är det som är så sjuka, är att man går igenom så mycket breakups och undrar varför man blir sårad, varför det inte höll. Jo, kanske stjärntecknet inte passade, va? Det är det. Men jag måste bara säga att man kan ändra på det. När man lär sig om de olika stjärntecken och hur man ska vara, så kan man lära sig att vara en perfekt människa. Nej, men i alla fall, vad heter det? Vi hoppas att ni vill kolla på oss och utveckla er som människor och börja förstå varandra. Inget hat, alltså bara sprida positiv kärlek, kunna acceptera varandra, förstå er på varandra och bara förbättra och bara undvika bråka. Hur mycket bråk har vi inte gått igenom? Mycket, men man blir trött. Alltså, vi kommer ha i fortsättningen, så vill jag bara säga. Man blir trött. Vi kommer ha mycket story times där vi kommer berätta liksom om vårt liv. Händelser som vi har gått igenom, som har varit betydelsefulla för oss. Vi kommer ha Q&A där ni kan ställa frågor till oss om astrologi, om era partner. Men tänk på att ni måste berätta om vilket stjärntecken ni är. Och då kommer vi ha ett avsnitt då, där ni kommer få gå in samtidigt som oss på en hemsida som heter Astroguide och även för långtråkig, så vi vill bara så det är så här, ska vi avsluta det? Vi avslutar bara. Tack så mycket för den här kollat. Vi avslutar videon och vi kommer posta en till video alldeles strax. Det är gud.